Ja, mår ni bra? Ja. Jättevälkomna hit till Visans dag. Jag tycker att det är inte så länge sedan jag stod här och sa att det var Visans dag. Och det betyder att ett år har gått väldigt, väldigt fort. När jag åkte hit idag så tänkte jag så här att, vad är visor? Jo, visor och musik överhuvudtaget, det väcker ju väldigt mycket känslor. Och det blir man liksom varse nu under Melodifestivalen. Det är ju inga direkta visor, men man ser ju nu hur mycket känslor det väcks. Och de allra mesta känslorna väcktes ju när någon sjöng vår nationalsång och bytte ut ett ord. Och bytte ut Norden mot jorden. Och det fick man inte göra. Men någonting där som jag tyckte var väldigt fascinerande, det var när det sjöngs två, kanske inte direkt svenska från början, men det var i alla fall två visor. Till Österland vill jag fara och jag vet en dejlig rosa. Och att de sjöngs på ett annat språk. Och det kändes så fantastiskt att höra sina egna sånger på ett språk som man inte förstod, men som man ändå någonstans kunde känna värmen i. Och jag tänkte då på det här med integration, liksom att vi borde egentligen lära varandras visor. Att jag tror att tonspråket är väldigt likt var man än kommer ifrån på jorden, men det är språket som är annorlunda. Och det är med språket som vi faktiskt, språk och framförallt musik, som vi förmedlar känslor på ett helt annat sätt. Och då tänkte jag just det på texten, den svenska texten i Jag vet en dejlig rosa, så vit som liljeblad. När jag på henne tänker så görs mitt hjärta glad. Det stämma har en hjärtans tröst. Som nektargalens blida röst, så högiskt och så ljud. Det var så man uttryckte det när man var kär. Idag skulle man säga, vad skulle man säga idag? Ja, men jag känner en brud där borta, hon är jävligt snygg. Och det väcker liksom inte samma känsla inom en. Så att musik väcker känslor och framförallt visor. Väcker väldigt mycket känslor. Visor har alltid använts som förmedlare av känslor eller berättelser också. Bellman visar in, de är fantastiska som ett tidsdokument. Till exempel tycker jag Bröderna fara väl vilse, som är en underbar beskrivning av livet, hur det var då. Och Evert Taube ska vi inte tala om. Hans fantastiska berättelser. Och han målar bilder med ord som går rakt in i hjärtat. Så att jag tycker att Visans dag är en väldigt viktig dag. Och då tycker jag egentligen att det finns så många dagar nu som vi har. Vi har kanelbullens dag och vi har ju kvinnodagen och vi har massor med olika dagar. Men Visans dag tror jag egentligen inte är så nationell. Den firar vi som är de närmast sörjande, och det är ganska många. Men jag skulle önska att Visans dag var med så här, så att media, att när det var Visans dag, då var det bara visor i både P1, P2, P3 och P4. Man kunde ha visprogram på TV till exempel i de olika kanalerna, för att jag tycker att det är så himla viktigt med visan, och jag tycker visan är verkligen ett av våra viktigaste kulturer. Så nu så tycker jag att jag skulle vilja presentera dagens program. Och ikväll så ska vi ha en tango-show. Och det ska bli väldigt spännande, tycker jag. Själv dansar jag inte tango. Men jag tycker det är fantastiskt att titta på.
Och nu så ska vi få höra på tre musiker som ska transformera känslor i ord och ton. Och vi ska också få se två artister transformera känslor i rörelse. Så att jag skulle vilja ropa in våra artister för ikväll. Och det är Håkan Andersson, Maria Lindström och Claes Otterlid. Välkomna in! Thank you.
And introducing Maria Lindström. Ja! Jag ser mina... Jag har döpt dessa två till Los Maravillosos. Inte ett bra namn på denna duo som spelar så bra som man svimmar och nästan tappar målföret. Målsnöret tappar man också. Nu ska jag berätta, ska jag skryta om en grej. Det är faktiskt att vi nu har den här tangokvällen just ikväll och just vi, med just oss. Det är min idé. Det var, ja, jag trängde mig på liksom. Praktiskt taget, jag talade om för Inger att nu gör vi så här, förstår du. Vi sågs i somras på en underbar operaföreställning som Håkan höll i. Ni kanske ni såg också den här när de gjorde en lite tango aktiv version av Carmen. Innan då på Ungdomens hus i salen där nere så dansades det med under ledning av Juanjo Paso. Och då tänkte jag, vi måste sjunga, jag måste få sjunga min tango. Jag har ju skrivit en tango. Och den tänker jag sjunga nu. Men sen fick jag lära mig några till för att jag kunde inte sätta igång en tangokväll utan att lära mig några. Men ja, nu kommer nummer ett och den är min. Den är min! Tango, det är ju en musikstil som man upplever fysiskt när man befinner sig hos sin massör. Och nu kommer den. Jag tycker jag dansar inte gärna tango, jag tycker det är lite väl intimt. Jag är ju svensk, på det planet är jag väldigt svensk. Jag vill inte komma för nära, men massören kan man ju inte... Måste man ju på något sätt utlämna sig åt, och så är det också när man dansar. Ja, det kallas som distansmassage. Ja, det kan bli. Ska vi försöka oss på? Okej, nu kommer den. Kom, låt mig smeka dig. Min fingertopp mot din kropp reta dig. Kom, låt mig nypa dig. Låt närtills med lust genomkrypa dig, uppknyta dig. Du flyter bomberna vid från hel och gåvan följt jag med dem. Med ögon vända ut och in, ditt skinn är rött och blankt och blanka fan är du i bankerna. Och världens nöd och kapp för bröd är ditt eget fisk som gäller. Där det väller på ett galler ut i ett daller över din dörr i överflöd. Låt mig
varsågod och skriv på mitt kontrakt. Tre gånger öka i mitt våg, mitt milda våg, jag lovar att sen är du platt. Thank you.
Yeah.
är så ensamt och ödsligt och vägen är allt för lång. Det är så ensamt och ödsligt och vägen är allt för lång. Ingen vän som håller mig sällskap och påskyndar tidens gång. Ingen vän som håller mig sällskap. Thank you.
en gång till. Nu kommer de. Thank you.
a pirra amor. Fueron tres años mi vida, tres años muy lejos de tu corazón. Háblame, rompe el silencio. ¿No ves que me estoy muriendo? Y quítame este tormento, porque tu silencio ya me dice adiós. ¿Qué cosa que tiene la vida? ¿Qué cosa tener que llorar? ¿Qué cosa que tiene el destino? ¿Será mi cariño sufrir y penar? Pero deja que bese tus labios un solo momento y después me voy. Y quítame este tormento, porque tu silencio ya me dice adiós. Oh,